19 matcher i ligan. Ett fullständigt fantastiskt rekord i svensk ishockey. Vi i Luleå Hockey, vi är enormt glada och stolta att ha dig i vårat lag. Du Janne, du är en äkta stålman. Du kommer varje dag till jobbet. Du jobbar stenhårt för laget. Du jobbar stenhårt för klubbmärket och föreningen. Och du jobbar stenhårt för våra fans och vänner. Du är den bästa representanten som vi kan ha. Du är den värdigaste stålmannen vi har haft. Janne Sandström. Från ligan, svenska hockeyligan, Johan Hemlin överlämnar en gåva. Från Luleå Hockeyföreningen, våran ordförande Anders Olofsson. Och ifrån våra fans, ordförande i Luleå fans, Stefan Baudin. Avslutningsvis, från alla som älskar Luleå Hockey, vi är stolta att du tillhör oss och vi ser fram emot framtiden tillsammans med dig, Janne. Det finns bara en, Janne Sandström.